Jag går ut, höjer handen. Varför går du ut? För att inte vara rakt framför honom. Jag vill ha honom i mitt centrum, men jag vill inte vara i hans centrum. Bra. Höjer handen och ner igenom. Slår. Och sen knär så att han kommer tillbaka mot mig. Och jag går ut, har honom i mitt centrum. Sänker handen. Slår till. Knär som kommer tillbaka. Hur genomför du kastet? En gång till, förklara kastet för mig. Då har jag handen på hans haka. Och så vrider jag snett uppåt samtidigt som jag tar ett steg ut. Bra. Vad gör du när du har fått med honom då? Går ut. Sänker. Slår till. Knär. Får huvudet tillbaka. Grepp om hakan. Vrider ner. Och här kan jag ju antingen hålla kvar i armen. Eller om jag sparkar mot huvudet. Jag går ut, sjunker ner, hugger ner. Jag går ner, kör ner den in mot ryggraden, tar den och hugger ner. Förklara igen. Ner mot ryggraden, går åt sidan och hugger in och så står jag i backstance. Vad hände sen då? Ja. När du har gjort det här? Då släpper du inte henne? Så. Då kan jag göra till exempel så. Bra. Exempelvis. Vart är det ifrån? Steget innan. Precis, du knyter ihop stegen. Ja. Får jag se det en gång till? Förklara den rörelsen för mig. Då kan jag gå åt sidan, hugger in, kör ett sneakerknä. Så. Och sen blir det dödsknä. Dödsknä, Ja. Ja, det är bra. Från steget innan. Så jag går åt sidan, hugger ner. Kör den genom brachialplexus. Ett sneakerknä. Så, som sätter ner handen. Och sen ett dödsknä. Brax är en fisk. Ja, vad heter det då? Brachialplexus. Brachialplexus. Ja, men det var Nu ska jag bra. se om jag kan säga rätt den här gången.
slag i magen för att skapa utrymme. Och sen sträcker jag armen här. Jag kan skalla också. Kastar ut dem med axeln och rullar upp. Det här blir också en sträckning. Här kan jag knäa revbenen, sparka. Drar upp. Där får du runt honom med axeln och rullar upp. Samma sak här. Ut och sträck. Samma som början. Går in med slag i magen. Sträcker armen. Slår ner med axeln. Rullar runt. Här är också en sträckning. Knä revbenen. Spark. Drar upp. Slår ner med axeln. Rullar runt. Spark. Sträckning. Då kan man skalla. Bara kör på. Förklara vad du gör. Jag går ut så att jag har honom i mitt centrum, men jag är inte i hans centrum längre. Slag på hakan. Och då har jag höjt armen så att han inte ser. Så rullar jag ut med tryck och ner. Och då blir det en armsträckning. Mm. Vad gör du sen? Sen går jag ut i så kallad klockposition. För att ta hans balans. Vad händer sen? Här kan jag trycka. Lägg ner honom. Och vad gör du sen? Sen kan jag göra en armsträckning med knäna. När vi tappar så improviserar vi. Vi släpper inte och börjar om. Bra improviserat. Snyggt. Ja, först stoppar jag den. Så jag hugger igenom den så. Sen går jag in med shortkicker. Sneak i knä. Trycker ner. Går över med den här hit.
Så jag greppar här i duva, i hår eller vad som helst. Knäar, stampar ner och gör ett kast. Bra. En gång till. Så hugger igenom. Så tycker jag. Snyter knä. Rullar över den ner så. Ta tag där. Knäar. Stampar ner och sen kastar runt. Hur kastar du? Jag vrider med kroppen. Liksom. Vändningen. Ja, vändningen i gatan. Och så en gång till. Så. Snyter knä. Ner med huvudet här så jag håller hela tiden pressen neråt. Knäar. Stampar över. Och sen vrider med vändningen så är jag där. Så stoppar. Hugger ner. Snyter knä. Vrider runt. Knäar. Stampar ner. Och sen vrider runt. Bra. Du behöver ju inte ställa dig i Shotoke-positionen i Jag ska inte göra slutet. det. Okej, jag trodde jag skulle göra det. Vi tillämpar rules of combat före, så det är viktigt att du har koll på henne och kan försvara dig. Ja. Bra. Gör så här, Emilia puttar till Viking i bröstet, sen slår du honom. Ja. Samtidigt som jag slår på trippelvärmare, vad det nu var, slår på brachia radialis, klunga 7. Samtidigt som jag kastar in, där vi gör om. Ja. Slår där. Och sen knäar så jag får ner honom. Ett slag i bakhuvudet. Och där har jag låst. Jag går ut, uppmansarm, slår uppåt, neråt som möter ett slag på hakan. Knäar, får ner honom och ett slag i bakhuvudet. Bra! Ta ner dem också, förklara hur du gör det. Då har jag låst på. Vänta. Ja, förlåt. Lockposition, dra ner. Mm. Stopp. Här bakhuvudet. Så. Var? Här. För dem. Bra. Där. Precis. Med Så. vad? De här. Bra. Så. Sen 50-50. Med drag och slag med axeln. Ja, Så. vänta. Jag har från andra sidan också. Så 50-50. Mm. Släpper ut.
viker ner och sen slår igenom. Nu gick jag förbi så det var ju fel. Kom ihåg det att när du vrider ner, vrid in handen. Så. Okay. Jag får imma på glasögonen. Ja, stopp. Här. Stugdag där. Så man slår in bak här. Och sen är det 50-50 in. Så man slår med axeln och drar huvudet samtidigt. Släpper ut. Sjunker ner med den så. Och sen slår det igenom. Stopp. Sen gallblåsa 20. 50-50. Släpper ut. Vrider ner. Slår igenom. Och sen vrider jag runt så. Och så kast. Bra. En gång till långsamt. Jag går ut, ställer mig i backstand och med hela kroppen sveper jag in ett slag i njurarna. Slår käken, knär honom så jag kommer tillbaka. Hans huvud kommer tillbaka, slår mot axeln och sen vrider jag runt. Finns det något mer mål än njurarna som du kan slå på där? Revbenen. Vad kallar vi de revbenen? Är det några speciella revben? De nedre. Vad är speciellt med dem? De är lösa. Ja, men det är de. De sitter inte fast i bröstbenen. Exakt! Floating ribs. Låter som en maträtt. Precis. Vad är det som är bra med floating ribs? De går av lättare. Exakt. Jag knär utsida lår på den här stora Fickan. nerven. På den här stora fickan. Den gör ont. Det gör ont, ja. Bra där. Jag kan ju sparka revbenen också så att de går av 2 gånger. Först bryter de, så sparkar du in dem på längden.
helst i början. Det viktiga är att jag kommer så att jag har den här. Mm. Så den sitter här, upp här, vart som helst. Och sen att jag går så och sen sträcker ut där. Donald Trump-kastet, grab them by the pussy. Trumpinage. Trumpinage. Kallar den det. Okej, så hur kan jag göra vad som helst? Här, så. Det kommer hit en trumpinage. Varför säger du vad som helst? För det spelar ingen roll vad jag har. Det viktigaste är att jag kommer till ett avslut. Jag vill ha ett avslut, jag har den här. Så. Precis. Så Ja. jag kan, egentligen kan jag göra vad som helst. Jag skulle kunna gå in så och ta så till exempel. Mm. Jag behöver inte just göra den. Det spelar ingen roll vad jag gör i början egentligen. Valfri ingång. Valfri ingång, ja. Mm. Så att jag kan ju gå så, slå där och gå in så. Mm. Så det är det viktigaste. Bra. Så jag kan komma till Donald. Trumpinage. Så. Så. Så slår jag där, kommer hit och trumpinage. Aha. Det kan ju vara ett slag också. Ja, det är det. Absolut. Då stoppar jag hans arm här. Samtidigt som jag går in med slag i magen. Tar ner armen och gör en sträckning. Slänger ut den. Ett slag i bakhuvudet. Fångar in hakan. Och drar runt ner. Och rakt slag, då fångar jag bara upp den. Går fortfarande in med slag i magen. Sträckning. Kastar ut. Slag i bakhuvudet. Fångar in hakan och ner. Bra. Andra sidan. Var slår du i bakhuvudet? Jag slår med brachioradialis. En Precis. vridning. Hur gör du här nu? Jag tar ett tag runt hakan på den här ömma punkten här. Och sen för jag armbågen mot marken. Så jag vrider upp. Där ja. Där har du honom bra. Känner du det? Ja. En gång till. Precis. Andra sidan. Jag vill ha det hitåt också. Om du ska kasta ner honom här nu, vad gör du då? Precis.